Lycka till allihopa som är med. Så. Så. Här i ska det finnas 24 paket. Så jag tror att vi kommer få skynda på den lite. Jag ska inte stressa igenom den, men inte sega för mycket heller. Vi börjar med... jag vet inte om det är något, hur rookie-korten ser ut i den här. Jag kommer inte ihåg det. Basepack tror jag. Jag ska bara kolla. Japp, bara base. Okej, bra Maria. Börjar med en silver script till Rangers. På Mark Messier. Och sen har vi väl basekort då, antar jag. Japp. Startar stort. En ren smäll var det. Här har vi något roligt. NHL Territories. Montreal. Carey Price. Nice. Oh, nice. Där har vi en rookie. Lite blåa. Calgary. Okej. David Wolf. David Wolf. Och en tillträff. Silver script. Även den Calgary. Emile Poirier. Och det där var en rookie silver script. Bra blandning. 3 base. Det är ett basepack. Kan kolla lite snabbt. Japp. Finns det några stora träffare med boxarna eller? Är det någon som vet det? Vad är det bästa du kan träffa liksom? Här är något lite roligare tror jag. Columbus. Ryan Johansson. Gold level 3 heter den. 3 base. Till den var snygg. Teal level 3 Pittsburgh. Brandon Sutter. Hade de satt en numrering på den så kanske det hade varit något att ha. Nu vet man ju inte vad det är för något. Det var jävligt häftigt i alla fall.
Dallas Stars, Brandon Ranford, rookie. Och en till träff. Territories, Grant Fuhr till Oilers. Nej, du har inga bra lag i den här boxen, Claes. Det ser jag direkt. Och nästa är svensk. Alex Sten till Blues. Silver Script. Eller vad? Och base. Nej, Micke. Det här är första boxen. En träff till Montreal. P.A. Parenteau. Lila. Den här heter Purple Level 1. De har jag faktiskt aldrig sett, så de kanske är ovanliga. Ja, men till på P.A. Parenteau. Montreal Silver Script. Och base. Jag tar med klockan. Den är i vägen. Ja, det är en jädra massa kort i den här serien i alla fall. För det priset, om man tänker. Sen kanske inte det är några superträffar, men den borde vara rätt okej. Rookie Sam Bennett. Och Coyotes Tobias Rieder till Arizona. Och 3 base. Ja, nice. Jag har absolut ingen aning om det är några bra kort. Så jag går bara på vad jag tycker, vad jag tror. Och den här är jävligt snygg i alla fall. En rookie. Gold level 2. Till Montreal på Jacob Delaros. Columbus Josh Anderson, rookie. Och base. En Silver Script Stars Jamie Benn. Och base. Jag såg också någon sån här lite rolig färg. Tampa Bay rookie Luke Witkowski. Han heter Teal level 3.
Jag vet inte om man vill ha en hög eller låg level på de här. Det känns ju som att man vill ha typ level 1 då, antar jag. Nice, svenska igen. Boston, Louis Eriksson. Och base. Kom igen, vi vill ha en superscript som de skryter om på paketen. Flyers. Peter Straka. En helt ordinarie rookie. Eller vad säger man? Ordinär. Jag vet inte om han spelar ens. Jag såg han inte i slutspelet i alla fall. Men jag såg knappt några Flyers på isen. Baseback. Kom igen nu då. En silver script till Anaheim på Ryan Kessler. Och 3 base. Vad är du ute efter, Micke? Edmonton, kan det vara Gretzky kanske? Här har vi faserna igen. Jersey. Wow, succé. Shea Weber till Nashville. NHL Territories Jersey. Onumrerad. Och vi kör på. Där har vi Chicago. Kyle Bourne. Rookie. Och en till. Orangea svensk. Erik Karlsson till Ottawa. Och base. Två paket kvar. Jag vet inte ens om det här har varit en bra box. Det känns ju inte så när man har vant sig vid annat. Och sista paketet är en träff till Ottawa Senators. Curtis Lazar. Och den här heter Teal Level 3. Och base.